onsdag idag, tror jag. Och det går jättebra med träningen. Det går, ja, det är upp och ner förresten. I morse då var det supertungt. Det kan bero på att jag sprang i en och en halv timme. Jag sprang i vilse och hamnade i värsta fattigetto. Helt otroligt hur folk kan ha det och bor under pressändningar och halv sömn, ja, tuppar och hundar och allt möjligt springer runt omkring där. Och sen så kan de bo mitt i något jättefint villa. Ja, det är så blandat. Det kan vara slum ihop med jättefina hus. Och fast där var det bara fattigt. Och sen så har hundarna sina revir som de vaktar. Och då, jag tycker att det är mer så när man kommer ut så där på landet, ja, när det är lite mer fattigt. Så idag fick jag, tror jag, 10 hundar efter mig också som började skälla liksom. Ända tills jag kom utanför deras revir så sprang de efter mig och skällde. Och sånt där, det är lite så här, men gud, ska de bita mig eller inte? Fast de gör inte det, hoppas jag. De gjorde inte det i alla fall. Ja, så det var min löptur. Och sen så tränar jag. Och idag, sen nu på eftermiddagen så har jag kört. Ja, då gick det jättebra. Jag har fått 2 timmars thai-massage idag. Och jag trodde inte att jag hade så där ont i kroppen. Men satan vad det verkade. Så det, men jag blev riktigt pigg efter den. Och så har det kommit 2 belgare till. Så nu är det 4 belgare. Det är 2 som ska fightas här då. Och sen så är det 4 kanadensare och så de här thai-killarna. Och så jag. Så det är ganska mansdominerat, men man tänker inte på, jo, det enda man tänker på det är att jag blir svagare än många utav killarna. Fast de här små thai-killarna, de funkar jättebra att sparras med, för vi är ju lika starka så. Fast de är mycket bättre på teknik då, så de har ju ner mig ändå. Men det är jättebra och det är inget så här, åh nej, ska vi behöva köra med henne, utan de tycker det är kul och det är bra träning. Och idag har Pichet och de kommer också, så att de är väl borta. Jag tror att det är Lumpini Park, så att de ska vara där. Så att jag ska åka dit på fredag efter träningen, jag bestämt, för jag får bo här. Jag behöver inte betala för torsdag natten, så att då ska jag bo här. Och de andra grabbarna gick och skulle tacka av. Jag var en kille som ska åka hem nu till Kanada, så de skulle käka barbecue. Men jag var för trött, så jag tänkte att nej, jag måste på rummet lite. Jag har varit och köpt sånt här går jag på nu. Det här var väl något nytt märke. Det har jag aldrig provat, men det är sånt här. Det blandar jag i vattnet för vätskeersättning och lite energi så att jag orkar köra utan att svimma ihop. Sen har vi 2 stora vattenbaljor som vi dricker efter varenda rond. Sen sånt här. Moskito. Håller på att äta upp mig. Börjar klia som satan. Så att nu har jag köpt någonting som, ja, det ska sluta klia. Jag kliar ju sönder och det gjorde jag i januari och jag fortfarande är. Mina fötter, eller mina ben kan inte bli fulare än vad de är just nu, för det är fullt av blåmärken och moskitobett och världens okvinnligaste ben, fast det tänker jag inte på nu ändå, så det är jag här för att träna och det är superkul och jag mår så bra och börjar få ett skönt lugn och bara kan sitta och titta och uppleva och ja, det, jag hoppas att jag kan behålla det när jag kommer hem. Jag ska försöka behålla det så länge som möjligt och känna hur bara kroppen blir starkare och starkare och hur jag bygger upp den och blir mycket piggare. Och idag åt jag lunch hos den där kvinnan igen vid det 7 och då kom hon och satt sig för mat också och började bjuda mig på massa mat som hon hade och jag ska prova. Alltså jag bara tuggar i Sverige. Jag undrar egentligen vad jag har ätit för någonting. Det är nog lite allt möjligt, men det är gott. Ja, och hon kan inga engelska, men att man försöker sig hanka sig fram och vi hade jättekul, jättetrevligt var det. Mm.
Så att det är bara bra här. Och hoppas att ni har det bra i Sverige också och har en jätteskön semester. Så ses vi. Puss och kram. Hej.